Så, ny uppgift där. Vi har ja, två termer, division med två termer då. Som vi har sagt innan, vi har osynlig parentes där. Så vi måste först räkna täljaren och nämnaren innan vi kan dividera. Så den här blir 20 subtraherat med 5, är ju 15. Dividerar med negativ 5 som vi ser där. Då har vi negativ 3. Och vi har 2, subtraherat med 14 är det negativ 12. Vi har negativ 3 där. Då har vi negativ, negativ, då har vi 4, positiv. Och som du vet nu, vi har som intill varandra, så vi har negativ 4, adderar med 5, dividerar med 4, subtraherar med 5. Så har vi 1 där och sen vi har negativ 1, så svaret är negativ 1. Sen här, intill varandra igen, så 18 adderar med 6 och intill varandra 10 subtraherar med 2. Så har vi 24 dividerar med 8. Då har vi 3. Där är också här på andra sidan. Så var det 6 subtraherar med 16, så har vi negativ 10. Och sen vi har intill varandra 4 adderar med 1. Så har vi negativ 10, dividerar med 5. Så har vi negativ 2. Nästa. Intill varandra igen, positiv och negativ. Så vi har negativ 13, subtraherar med 9. Och sen vi har negativ 2. Negativ 8 adderar med 6 är ju negativ 2. Så har vi negativ 22. Dividerar med negativ 2. Då har vi negativ 11. Nej, positiv 11. Varför säger jag negativ?